Det är många månader kvar till jul, så ännu är det inte dags att stänga öronen. Nyt puhumme meille kaikille tärkeästä asiasta, koulurauhasta. Och i år är Skolfreds tema. Du är inte ensam. Var och en av oss behöver en vän att dela glädje och sorg med. Ibland är det skönt att vara sig själv. Att vara sig själv och att lida av ensamhet är två olika saker som inte får blandas ihop. Ensamhet innebär att du verkligen inte har någon nära dig eller att du upplever att du inte har det. Att vara sig själv är däremot något man kan själv välja. Mobbning kan leda till ensamhet och i värsta fall till mentala trauman och sämre psykisk hälsa. För den mobbare kan det kännas som om någon gräver en djup grop, kastar mobbningsoffret i den och fyller igen gropen. Det känns inte alls bra. Talesättet "tiden läker alla sår" är missvisande. Mobbning kan faktiskt ge bestående sår som man har kvar hela livet. Att ingripa tidigt mot mobbning kan hjälpa. Om du mobbar, sluta göra det. För mobbning får andra att må väldigt dåligt. Om du själv blir mobbar eller ser någon annan bli det. Kom ihåg att du kan tala med en vuxen. Och mobba är inte coolt, men att försvara den som blir mobbar är coolt. Mobbning kan dessutom vara brottsligt. Koulurauha voi tarkoittaa eri asioita eri ihmisille. Se voi olla sitä, että saa olla oma itsensä, kukaan ei jää ulkopuolelle. Jokaisella on ystävä ja jokainen tuntee olonsa turvalliseksi koulussa. Me luomme yhdessä koulurauhan. Muista, että et ole yksin ja ota kaikki mukaan. Nu börjar skolfreden.